är det liksom. Det var han som retade mig då. Han hade en liten sån här stuga, sommarstuga. Ja. Och då fick jag alltid 25 öre per rot och trärot man drog upp på 25 öre. Man fällde trä och 25 öre man kvistade. Va? Ja. Jag kunde tjäna upp till 30 spänn i veckan på det. Ja, tusen. Ja. Det var mycket pengar då. Ja, där gör jag det, precis. Ja, jag känner det. Och kommer ihåg speciellt en om det var en ekstubbe eller om det var en granstubbe. Och har hållit på 2 timmar med den, så sa han, det går inte riktigt. Jag kom in och ät kvällsmat istället. Jag hjälper dig med det imorgon. Ja. Och då blev jag ju förbannad och sa, i helsike du ska hjälpa för mig själv alltså. Ja. Halv 11 på kvällen kom jag in skitig och svettig. Och så nu är stubben uppe. Nej, det är sånt som man måste gå igenom med innan man bryter någonting. Ja, man måste ha vilja och kunna slutföra. Ett påbörjat jobb. Det är precis vad jag håller på med nu. Jag håller på att slutföra ett jobb. Ja. Jag vet nu, den 1 maj så har jag 100 dagar kvar till OS. Ja. Visst. Jag är lite besviken på dig faktiskt. Vad var det som gjorde att du tröttnade liksom? Det var någonting som du... Jag tycker november, december, januari... Även februari när vi tränade, det gick det jäkligt bra. Sen hände någonting med dig. Tröttnade du? Blev du trött på allting? Vad var det för någonting som skedde? Det var skälen enbart. Ska du försvinna eller du har annat att göra? Och... Ja. Jag tyckte det var lite tjatigt då, eller började jobba lite konstigt och sånt där, så jag tröttnade lite grann. Det var jobbigt. Vad är det då du ska tröttna på? Hur långt är du från ett svenskt rekord? 3 meter. Tror du själv innerst inne att du kan ta det? Ja, tror jag. Du tvivlar ju innan, så att det gick emot. Man har varit nere på
man ska ju ha en accepteringsnivå om man säger det, att det är jäkligt bra om jag kastar 55 och skamgränsen går kanske för dig vid 45 eller 42. Sänk din skamgräns till 40 så kommer du göra mycket längre också. Som du tycker det är jäkligt dåligt när du gör 42, eller hur? Mm. Ja. Nej, men titta, när jag kastar i vintras 57, det är jäkligt dåligt. Nu är jag nästan 67, det är 10 meter. Sänk din toleransnivå där, så har du en större toleransnivå uppe på också. Du ska inte ställa sådana höga krav på dig själv där. Så att om du accepterar kast på 42 och 45 meter så kommer automatiskt sedan kast lite längre. För mig, det skulle sägas, det är en teknik redan. Så fan, ger du nu upp dina drömmar med? International i London eller i Bonn har varit i kontakt med angående Wolfgang Schmidt, diskuskastaren i Östtyskland. Nej. Som de placerade bakom galler för ett par år sedan. Jaså? Ja. Det kände jag inte till. Han hade värst gått i diskus 1976 till 1980, sen satte de honom bakom galler. Ja, när blev han inspärrad då? Han var väl inspärrad, jag ska se det. Han har smugglat ut ett brev till mig här. Han blev inspärrad 81 på våren. Och det var för han var förmodligen planerar väl och han har mycket bekantare i väst, va? Ja, han planerar lämna landet. Ja, just det. Ja. Och sedan för att statuera exempel så sa de att han skulle ha haft en pistol och han skulle ha försökt förfalska utresepapper och så vidare. Sen omsatte de i fängelse. Jaha. Och det sista meddelandet jag hade från Die Welt här, det är att de har fått reda på att han sitter väl i en sorts husarrest här för er ist i november tvär att ha haft en lassenvården både aber från den dortigen behörden enorma underdryckeset. Vad fan, det är vi gana mycket illa. Låt mig kolla upp det här. Ja, det är lätt men knappt. Det är lätt men knappt. Det är lätt men knappt. Hur smugglar man ut folk från öst, höll jag på sig? Ja, det beror sig på hur stor beställningen är. Alltså, du säger... Jag har 100 man, vet du. Så får jag en timme på mig. Men måste du då? Nej, men du vet vem Wolfgang Schmidt är, diskuskastaren. Ja, ja. Han sitter nu mer eller mindre i husarrest. Han finns i varje fall, han har kommit ut från fängelse, så han finns i H.N. Neuendorf. Det är vid Birkenwerder, norr om Berlin, va? Och fan, vet du det? Ja, han har smugglat ut ett brev till mig. Det landade hos mina föräldrar i brevlådan där utan stämpel eller någonting. Det är från honom, va? Har du berättat det här för honom? Nej. Det är vi tar inte med på telefonen. Det fanns. Hallå? Ja, Klaus Blumen. Ja, det är Ricky Bruch av Schweden. Ricky, ich grüße dich. Ja, wie geht's? Nicht so gut. Warum? Ja, weil wir noch den ganzen Ärger mit Wolfgang haben, nicht? Ja, was ist für ein Ärger? Ja, ich habe also die Nachricht bekommen, dass Wolfgang immer noch aus der DDR raus möchte. Ja. Geht es nur über diesen Weg? Ich habe jetzt einen Kontakt in Schweden. Er hat die letzten zwei Jahren 55 Leute aus der DDR ausgeschmuggelt. Ah ja. Und wie soll man es jetzt machen? Ich kriege vielleicht ein Visa zur DDR nächsten Montag, diesen Montag. Nächsten Montag? Ja. Pass auf, ich werde dann heute Abend mit seinem Verwandten telefonieren, die in der Nähe von Hamburg leben. Ja. Und dich morgen anrufen. Wo kann ich dich morgen am Telefon erreichen? Du kannst mich hier in Schweden, das ist meinem... Stadtnummer ist 0414. Ich
Svenska Friidrottsförbundet. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Mitt namn är Rikke Brugg. Det var trevligt att höra. Hur står det till? Ja, det var bra det. Ja, ja. Men du, vad jag vill med detta samtal är att jag vill ha visum till Östtyskland. Jag ska åka igenom till Tjeckoslovakien och sen till Ungern, va? Ja. Kan ni fixa visum med Östtyskland, Tjeckoslovakien och Ungern? Du, det är Meta som brukar kunna hålla på och hjälpa till med sånt där. Nu sitter hon i sammanträde med uppföljningskommittén och Anders Borgström och hela gänget. Men de är nog färdiga om någon halvtimme, tre kvart. Kan hon ringa dig, tror du? Vi antar att Wolfgang bor i det här huset. Hans far bor i sidan om, det vet vi. Så här säkert någon bevakning utanför. Jag kommer här. Har lämnat en kompis här i bil. Och går upp och besöker Wolfgang. Är där inne 10 minuter. Ingen av dem har kommit tillbaka. Går ut med Wolfgang på promenad då. Upptäcker eventuellt att bevakning nummer 3 förföljer mig, stannar upp och ber om eld eller ber om råd. Och Wolfgang går framåt, hoppar in i en bil som passerar här och försvinner till ett flygfält eller något sånt. Ja, det förstår jag. Aber ob Wolfgang ungefär, wir glauben hier in Schweden, der Mann, der hat, dass ich gesagt, 55 Leute aus der DDR ja. Mit westdeutsche Hilfe ausgeschmuggelt. Ja. Ob Wolfgang unbewacht, verstehst du, ist er jede Stunde bewacht? Ist jede Stunde bewacht und auch die Eltern noch. Die Eltern noch? Die Eltern auch von der Polizei. Okay, amen. Yes. Stop it!